God morgon internet. En sak idag ska handla om bilder på människor som inte är riktiga människor och texter som är skrivna av maskiner men som inte går att skilja ifrån texter som är skrivna av människor. Och det ska handla om AI och, och lite nya utmanande grejer som händer där, eller seminya åtminstone men i ett nytt perspektiv. Um, två saker som har hänt här nu i torsdags, fredags och helgen framförallt, som jag tycker är värt att reflektera över. Det första det är att utvecklaren Peter Wang, som sitter på Uber i vanliga fall och skriver kod, har hackat ihop en sida som heter This person does not exist. Och varje gång du går dit där och laddar om den sidan så visas det ett nytt ansikte i ett nytt sammanhang och ny kontext. Och det ser oftast väldigt verkligt ut. I nio fall av tio i alla fall så går det inte att hitta några direkta artefakter och sådär. Men grejen är att det är en, en, en bild som är helt datorskapad i den stunden. Och det här bygger på någonting som vi har pratat om tidigare. Vi har pratat om generative adversarial networks. Och den gången har vi pratade om det så tror jag det handlade om att vi skulle vi skulle skapa eh, bilder av hjärnan som man sen kunde träna AI på för att detektera cancer. Eh, och när du hade då ett litet datasätt så kunde du använda ett GAN för att skapa ett större datasätt som du sen kunde träna AI på. Och här har man då tagit det här och, och byggt en ny algoritm runt det här och Ni måste gå in och titta på det. En Nvidia har gjort en fantastisk video på det här, jag tror den kom den 18 december som handlar om hur man, hur man bygger upp det här ansiktet utifrån, vad ska man säga, tre olika lager. Det översta lagret är det, det mest grovkorniga lagret som handlar om gester och posture och glasögon eller inte och så vidare. Det andra lite finkorniga lagret det handlar om, eh, om du har stora eller små ögon, om de är runda eller smala, om du har smala läppar eller fylliga läppar och så vidare. Och, och det tredje lagret är det, är det allra mest finmaskiga som handlar om, om hudton och, och och små detaljer i bilden och sådär. Och genom att liksom kombinera de här tre lagren så, ja, det är det är, det är och det är fint och fräckt och häftigt och väldigt, väldigt tankeväckande. Kolla den videon, jag kan se till att lägga en länk i kommentaren. Um. Och det här kan man ju då se naturligtvis, det har jag ju sagts länge nu, att, att fotomodeller är de första eh, jobben som kommer att försvinna för att de blir utmanade då av, av datorgenererade bilder. Och det här är ett exempel på detta. Och man får så mycket idéer i huvudet på hur man skulle kunna använda det här och på hur det kan vara både nyttigt och farligt. Det andra då, det är att en, ett företag, ett, ett non-profit-företag som heter OpenAI, eh, har släppt en information, ska vi säga, om en, en algoritm som de har skrivit som utifrån en kort inledning, en ingress. Du som människa skriver två, tre rader text. Sen kan återskapa, en, eller skapa, ska vi säga, skapa en helt fiktivt genererad text. Så att den tar liksom vara på din ton, den tar vara på din, din eh, eh, överhuvudtaget ditt ordspråk liksom, eller ditt, ditt eh, skriftspråk så, och så bygger den en hel text runt här som kan vara completely fake. Om man har några exempel på detta och det är, det är verkligen mindblowing. Gör nu inte misstaget att jämför det här med vad du kan få ut av de här textrobotarna som mediebranschen pratar om idag, Rosa Linda och så vidare, som kan skriva sportreferat eller lagfartstexter liksom på löpande band bara genom att klippa och klistra ihop lite fraser och, och sådär. Alltså det här är helt annorlunda och det är helt makalöst fräckt. Det som då händer runt, nu senast då runt det här OpenAI-grejen. Det var ju då att de tyckte att det här var så kraftfullt och så bra och så spännande att de är inte beredda att släppa ut algoritmen. Det som, det som har gjorts på den här sidan som heter This person does not exist, det här hacket som Vang som har gjort, Philip Vang, det är alltså det är ju baserat på då lössläppta algoritmer ifrån Nvidias forskningsgrupper och, och andra forskningsgrupper. Och eftersom de algoritmerna fanns tillgängliga så kunde han hacka ihop den här sidan på ett ganska enkelt sätt. Och nu då när det gäller den här textgeneratorn som OpenAI har plockat fram så släpper man då alltså inte ut den här algoritmen. Så det går inte att göra något motsvarande This person does not exist. Men den skulle då heta This text was not written eller någonting. Det går alltså inte att göra. För de tycker att här har vi en, en så kraftfull full algoritm så att vi vågar inte släppa ut den. Och det kan vi fundera jättemycket på. Men vad jag skulle vilja att vi funderade på just specifikt runt OpenAI, det är det som nu har hänt och i diskussionerna här runt den här tjänsten, eller den här algoritmen och det här företaget. Och det ena är att alla omedelbart problematiserar det här. Jag har till exempel sett då, eh, människor som är aktiva i skolans värld, som omedelbart liksom börjar fundera på hur det här kommer att leda till eh, svårigheter när man ska rätta skrivna texter ifrån från skolungdomarna. Därför att tänk om de har använt den här algoritmen. Istället för att börja tänka såhär, okej okay, hur skulle det här kunna utveckla utbildningen. Vilka nya krav och, och möjligheter skulle det här leverera till, till lärandet och så vidare. Jag blir bara lite ledsen över vilken fot vi startar diskussionerna på nu då. Men det andra gör mig ännu mer ledsen och det är att den här, det här företaget som då är non-profit som heter Open AI, de anställer idag runt 60 forskare och utvecklare och, och de, de har en ambition att allting ska vara öppet. De har levererat fantastiska studier redan, de har en blogg där de skriver och, och liksom är ett nav runt den här öppna AI-forskningen idag. Det är hela deras intention. Det är då sponsrat, heter det, av ett antal personer. Jag ska väl lyfta upp här då, vi har alltså till exempel eh, Sam Altman, vi har eh, Greg Brookman. vi har Reid Hoffman eh, som startade LinkedIn en gång i tiden, Jessica Livingston som vill vara med och driva igång Stripe, vi har Peter Thiel som alla känner som en av superinvesterarna och så har vi då Elon Musk. Vi har också stora organisationer, Infosys, Amazon Web Services, Microsoft är med, Open Philanthropy Project är med, Combinator Research är med. Alltså det är jättemånga som har varit med i grunden och byggt upp det här och, och sett till att de har ungefär en miljard dollar att, att lägga på den här forskningen och så vidare. Um, men nu har då allt fokus kommit till att handla om att det här företaget som Elon Musks företag, för han är också en av de här sponsorerna. Elon Musks företag har plockat fram den här fruktansvärda algoritmen som kommer att skapa fejktexter och igen då förstöra vår demokrati. Elon Musk var med som en av många sponsorer. Han hade en, en kan vi kalla nästan för en hederspost, som en av co-chairs i, i, i styrelsen för den här, den här organisationen. Det är en non-profit, den är vidöppen. Elon Musk har inte jobbat aktivt med dem på över ett år och han skriver nu att han till och med har lämnat dem och sådär. Så att, hur det kan bli storyn? Hur det kan bli liksom det som folk är i taket runt, runt OpenAI och den här textalgoritmen. Att, att det finns en fanns en anknytning till Elon Musk och en avlägsen sådan. Ja, jag tycker det är så tråkigt. Vi måste hjälpas åt, kära ni där ute. Vi måste hjälpas åt att försöka hitta rätt i det här med vad vi, hur vi diskuterar den nya tekniken och vad vi väljer att fokusera på och så vidare. och Det kommer vi att fortsätta göra hela den här veckan. Det här var en sak idag med mig Joakim Jardenberg. Nu blev det för långt igen. rackans också. Imorgon lovar jag, fem minuter. Vi ses då.